Ja, okej. Okay. Vad heter du? Simon Lucy heter jag. Vad gör ni? Jag är här själv med min egen föreställning, Tonsätt förskolan. Vad handlar den om då? Den handlar om att tillsammans med barnen så hittar vi på musik i stunden. Så den är väldigt improviserad från sekund ett till sista sekunden. Så det är barnens idéer som styr vad som händer. Okej, okay, hur länge har du jobbat med detta projektet? Jag har jobbat med det säkert 4-5 år, så det är mitt allra första projekt jag startade. Ja, okej. Jag gjorde det när jag jobbade på förskolan, så började jag hitta på musik tillsammans med. Vad kul. Och eller har du uppträtt här idag då? Eller ska, ja, jag har redan varit på förmiddagen. Gick det bra då? Jag tror det. Jag tyckte barnen var med och de vuxna klappade och hade sig, så att det kändes mycket bra. Har du gjort några andra projekt, men har du några andra tankar för framtiden då? Ja, jag har ju ett par andra projekt som jag spelar både för förskola och för skola och faktiskt för högstadiet också. Okay. Så jag har liksom täckt in alla från 1 år upp till 15 med olika projekt. Okej, okay. Ja. Men mycket musikskapande och hitta på musik tillsammans med dem. Vad kul. Men ja, tack i så fall. Tack.